Eva Rydbergs revansch med familjen, flyttar efter infekterade teaterbråket, blev otroligt ledsen. Eva Rydberg skulle lämna teaterscenen. Men nu står det klart att hon gör comeback. Skådespelaren byter till Sundspärlan i Helsingborg, efter att ett ordbråk om Fredriksdalsteatern utbrutit. Jag blev så otroligt ledsen, säger Rydberg till Aftonbladet. Eva Rydberg, nyligen 80-fyllda, har genom åren gjort sig känd som Fredriksdalsteaterns okrönta drottning. Allt tog sin början i Helsingborg redan sommaren 1993. Då fick Rydberg spela mot sin stora idol Nils Poppe i folklustspelet Bröderna Östermans huskors på Friluftsteatern i Skåne. Året därpå skulle Poppe dra sig tillbaka, och då föreslog han just Rydberg som sin efterträdare. Sedan dess har hon blivit kvar och lockat publik från hela landet till Friluftsteatern. En del uppsättningar har också sänts i TV, och några av succéerna har sedan satts upp på Intiman i Stockholm. Eva Rydberg har genom åren prisats en rad gånger, bland annat som Årets skåning 1975. Dessutom fick hon mottagare Melodiktstipendiet 2012, då för sin ständigt närvarande clownådra. Teaterpriset Guldmasken har hon fått 5 gånger. Hon tillhör också en ytterst angenäm kändisskara som fått Kvällspostens Edvardpriset. I somras satte hon upp sin finaluppsättning på Fredriksdalsteatern, Två man om en änka av Nils Poppe. Vi tänkte att det var kul att få avsluta med en Poppe-pjäs, sade Rydberg då till Nöjeslivet, och förklarade samtidigt att hon såg slutet på sin teaterkarriär. Ja, alltså när det gäller teatern. Där känner jag viss mättnad. Det är 65 år som jag hållit på. Det blir lite jobbigt. Jag är så noga, jag går igenom danssteg innan och... Nej, jag orkar inte längre. Däremot vill jag jättegärna fortsätta göra film och tv framöver. Liknande svar gav Rydberg till andra medier, men nu visade det sig att det inte var hela sanningen. Ordbråk om Fredriksdal. Bakom kulisserna har nämligen ett ordbråk uppenbarat sig, om Fredriksdals framtid. I ena ringhörnan, Rydberg, som varit chef över Fredriksdalsteatern sedan tidigt 1990-tal. I den andra, Helsingborgs kommun, som inte ville förlänga med Rydberg. Nu bekräftar skådespelaren, som också tävlat i Melodifestivalen vid dubbla tillfällen, att hon helst hade varit kvar. Jag ville absolut inte sluta. De ville inte förnya kontraktet. Den enda förklaring jag har fått är att de inte ville ha gamla farser. Då tänkte jag att de inte kan ha sett en enda föreställning. Jag har spelat musikaler, komedi, Molière. Det ska vara helt nytt nu och då har det blivit lite opinion här i Helsingborg. Det har kommit ut att de vill ha något helt annat, men publiken vill ha det som jag spelar. Då ändrade de sig och sa att vi ska ha det som Eva Rydberg har gjort, men de frågade inte mig utan då ska andra få komma till, säger Rydberg till Aftonbladet. Turerna har tagit hårt på henne. Jag blev så otroligt ledsen. Att bli behandlad så här är inte snällt. Jag har velat komma och prata med dem, men det har inte de velat. På kommunen är man frågande till anklagelserna som skådespelaren nu kommer med. Det låter lite hårt, men det handlar inte om att jag inte ville. Vi som kommun är skyldiga att göra en offentlig upphandling, säger kulturdirektör Mats Hallberg till Aftonbladet. Eva Rydbergs framtidsbesked på Sundspärlan i Helsingborg. Istället kommer Rydberg med familjen nu att byta Fredriksdalsteatern mot Sundspärlan, en nöjesanläggning till lika folkpark i Helsingborg och som invigdes redan i slutet av 1800-talet. På samma scen som bland andra Frank Sinatra och Cliff Richard tidigare uppträtt, kommer Rydbergs nu att sätta upp nya pjäser. Den första, ännu så länge okända pjäsen, kommer sättas upp nästa sommar, år 2024. På tisdagen presenterades upplägget där familjen Rydberg medverkade på en pressträff vid Sundspärlan.
Det ska bli underbart att få spela på den här amfi- och friluftsteatern med över 1200 sittplatser. Här finns så många bra möjligheter, härlig miljö, fria parkeringar och god mat i restaurangen, säger Eva Rydberg i ett pressmeddelande.